Hold up. Det var en black screen. Okej, så nu är jag live tror jag, så jag ska skatsa. Nej, vänta, inte skatsa. Kan du köra utan delay helt? Ja, nej, jag tror jag måste ha lite, eller? Du är inte alls live. Jag är live. Nu är det live. Hur ser man? Vart ser man det? Ah, här. Vadå livestream hashtag 1? Det ska vara hashtag 2. Är det för YouTube det är live? Ja, hur ser man? Vart ser man det? Streama på YouTube. Ah, vad fan är det liksom? Vad? Sök här. N-O R-T-H S-K-U-L-L-E-N Så... Så... Yeah. Live. Now. Live on... Oh, har du 93k, Lucas? Ah, okej. Okay. Ja då. Okej, okay, då vill jag se att du vinner lite nu. Okej, 5k... Där, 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 där. Ey, du måste ta bort det här typ overlayen du har. Kom igen, kom igen. Jag ser ingenting. Lucas, du får fan skärmdela på Discord också. Nej. Okej okay då. Men det laggar ju. It's lagging, my dude. Tjena Stefan, tjena Eriksson. Hello, mammit. Okej, okay, bam bam bam. Jag kommer rippa lite. Jävlar vad laggar. Hey, Lucas, kan du ta bort overlayen eller? Vilken? New subscribe. Ja. Ja, den där kan jag ta bort, chilla. Så. Nej, vänta. Donation. Spar. Alright. Chatbox funkar inte, så jag remover den. It's $1. Oh. Let me, du behöver inte skärmdela i Discord om det laggar. Ja, det laggar visst. Ja, det är bort. Så. Alright. Lägg på rätt färg. For a free $1. Update. There we go. Okej. Okay. Röd eller svart? Ja, det är fan. Orange. Det är svårare. Jag skulle lägga röd. Jag skulle lagt svart. Svart, okej. Okay. Nej. Det är med licens bra, så jag lyssnar inte på dem. Jag sa ju det, det blir rött. Ja, men det blir svart. 100k, vem lägger så mycket? 50 jävla. Åh, åh, nej, jag förlorar. Sinnes. Ja. Okej. Okay. Jackpot då. Hmm, det är ganska nice. Jackish. Du, 1 million green. Re. Jag har bara 74k. Vänta. Jag måste bara fixa en sak. Mouse tree. Hey, Stanley. Hallå, hallå. Oh, fuck. Chilla. Sådär, okej. Okej, red or green? Nej, red or black, Magnus. You choose. Okej, okay, jag ska låta dem predikta lite. Men det laggar ju snopp. Eller det är inte snopp, men det laggar lite. Kan inte de i så predikt? Jo. De ska, jag det jag ska fråga. Men det är ju delay på 100 minuter. Är det? Red, okej, okay, okej. Okay. Jag kommer rippa allt redan. Nej, jag kan... I can't win. For real. Holy shit. Yo, Hydrox. What's up? I can't win. David, du får välja. Röd eller svart? Nej, det är konstigt mönster. Det är fan riktigt... Jag kör bara röd. Jag kör bara röd. No problem, Magnus. Kolla! Jag kan inte! Jag blir triggered. Nej, seriöst. Okej, crash då. Oh, jävlar. Going down pretty fast, dude. Yeah, I'm going down very fast. I'm doing good. I'm just ripping some money. Kolla nu. Okej. Okay. First win. First win. Det är bra, det är bra. $35.
Jag behöver vinna $35. Sen är jag 0-0. Is it easy to set up a giveaway? 35? I think I'm gonna do like 5k giveaway when I got 100k. Oh, I missed green. Det är grön. Oh my god, jag missar grön. Jackpotsen är sjuka. Ska kolla på dem. Okej, kom igen då. Jackpot. Kom igen, kom igen, kom igen. Nej. Och så vinner Vendetta. Alltså fan, jag försökte få lösa sticket. Nightbot, ah, okej. 7500. On black, alright. Osterligt. Fan, jag rippar ju redan. Jävla skit, fan. Hur fick du det här coinsen? Jag köpte. För hur mycket? 600. Ja. Let's go, Magnus. Hur mycket har du nu? 66. Okej, det borde vara röd. It's red now. It's red. Yeah, red, yeah. I do red. For you, David. Yeah, look how many go red. Hello. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Stanna, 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 stanna. Right, stanna. Så ja, let's go. Bra där, David, bra där. Okej, okay, $30 back. Men det gör inget. Double, double. Double red, you think? Yeah, yeah, of course. Yeah, let's go, let's go. Why shouldn't it be? Or green, maybe. Yeah, green. Oh, no, oh, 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 but it's... Oh, come in, come in, come in, let's go! Let's go, dude. Let's go! Any idea why my... ads lags very much? Big streaming. It's kinda laggy. Okay, triple red, yeah? Me don't. Yeah, keep winning, keep winning. Keeping the winning streak alive. No, oh. Fuck. Damn. Yeah, Stefan was right. Ja, men du får välja då. Orange. Orange. Blue. Orange finns tyvärr inte. Svart, svart. Okej. Okay. Jag tittar på din livestream så vet så jag säger bara därifrån. Ja, det är tyvärr fel. Sämst. Okay, flår du? Oh, fuck. Okej, okay, good. Good, very good. Ja, jag förlorar, såklart. Okej, okay, crash. 3x, 3x. All in red. Huh. Should I? Kom igen nu, 3x, 3x. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen. Yes. Let's go. All right, gå in på grön. Okej. Okay. Kör till, kör till. Och så missar jag grön. Oh my god. Nice. Yeah, it's a trigger. Double, great. Oh my god, vänta. Black. Easy win, yeah. Ja, nice, jag hann inte, my bad. Okej. Okay. Vad ska vi göra, vad ska vi göra? I think black. So 15k black, 5k green. Microserver. Vem fan är du? Nej, fan alltså. Oh my god. Rip. Jag är rippad, David, jag är rippad. Är du helt? Nej. Mycket. Hello? Is my mic low? Hey, jag suger. Holy shit. Åh. Oh. Hur är du? Unlucky gameplay, right?
It's very much red. Oh. Let's go. Chockis, Choco 2, Torch, Fabes. Vad fan är det? Let's go, crash. Okej, 15%. Middle ticket. Middle, no. Så jävla weird animation. What a high. I have never hit a mega round. That's sad. Jaha, men vad fan? Alltså Fabbes, var det inte ni som... Jag kommer inte ihåg. Var det ni som kraschade min sub hela tiden? Kom igen, red. Nope. Nej, roulette alltså, det funkar inte. Roulette sucks. No, I have never hit a mega round. You can go to Tibian Dice. Tibian Dice. Nej, vad fan, vem är Fabbes då? Det är bara ta high. Jag bara. Kolla, jag kan inte, alltså. What? Hur mycket har du kvar? 37, alltså jag kan inte vinna här. Okej, okay, jag tänker gå röd nu, så jag tar svarta. Nej, den är nere för länge sedan. Ja, det funkar. Chabba motsatt alltså. Okej. Okay. Magnus, how much did you lose? Let's go red. Stanna. Yes, all right. Jag har ju kvar grön, okej. Okay. Jag har ju kvar server, men den är inte uppe bara. Okej, let's do black. Nope. Yikes alltså. Tibian Dice. 6k red, okej. Okay. Tibian Dice. Nope. Not today. Ja, men leaderboard is kinda nice though. 958k. Green? Oh my god, så baitad alltså, fuck det här! Alltså jag kan ju inte vinna! Jag blir triggered! Ja, men du är ju på leaderboard, du kommer väl få. Ja, det är sant. Weebian Dice. Ska vi köra en Weebian Dice? Okej, okay. 2004. Faktiskt. Lucky. There we go. 16. Stand. Nope. Yeah, Stefan. Unlucky. Really unlucky. 10k crash. 5x. Jag tror inte på det. Nu börjar det gå dåligt igen, Lucas. I'm down. Very much. Okej, rulla. 4000 red. Kom igen nu då. Jag kan sätta på lite musik, maybe. Okej, there we go. Oh my god, I can't. Okej, okay, nice. Train, dude. Ja, jag lyssnar på dig, nice. Säg nu då, efter den här. Vad ska jag ta då? Vi kör rad nu. Kom igen nu då. Kom igen. Nej, det är klart. Jag kommer snart ryker någonting alltså. Det går fan inte bra. Okej, kör nu då, vad ska jag köra? Röd, okej. 7. That's kinda hard, dude.
Okej, kom igen då. Kom igen. Nej. Jag kan inte vinna på det här. Helt ärligt. Alltså, det är inget att garva åt. Alltså, det här är riktigt sorgligt. Last bet, if I lose this, I'm out. I'm gonna go play some comp then. Because this... It's not my lucky day. Comp? Ja, med e-sportal då. Kom igen nu då. Nope. Well, it was fun. First at the stream. Yikes. Fy fan vad dåligt. Ja, du slutar streamen. Nej. Yeah. I'm gonna go play some comp. I'm gonna be back tomorrow, I think, with 200k from the leaderboard. And hope for some better luck. Yeah, short stream. Sad. Unfortunate. Maybe... Should I stream today? In 2 hours, 50 minutes. With like 200k. I think I will. Nej, jag har ju här, kolla här. 958,000. Okej. So, when this leaderboard is over, I'm gonna play for like 200k. And go for like 1.5k. 1.5 million. Alright? Well, I guess I see you in 2 hours, 50 minutes and 10 seconds. Alright. See you.